Sky Revolution Team med startnummer 80, Børge André Fagerli. Ja, Christer. Fra Sverige med startnummer 81, Ronny Benjaminsson. Ska vi se, jag lurer på om vi ska få alla man över till vänster. Lite vänster. Så får vi i mitten, så får vi två man där. Så blir det riktigt så bra. Armar lite ner, Christer. Bra, Ronny! Okej, okay, då gör vi en 180 graders vändning, slik att vi får line-up bakfra, men med ryggen vänd mot domarna. Bra, Christer! Bra, Børge! Så vänder vi front mot domarna igen. Håll beina! Jobbar den nu, Ronny? Okej, okay, då kör vi igång med de obligatoriska poseringarna och startar som alltid med dubbel biceps. Bra, Christer! Ja, ja! Är det bra, Ronny? Tack! Lat spread! Håll beina, Christer! Slappna av! Tack! Bryst, arm, valgfri side. Nydelig, Christer! Djupt, Ronny! Det är bra, Momo! Det är bra! Tack! Så vänder vi ryggen mot domarna och gör en dubbel biceps. Bra, Christer! Den är din! Släppna av! Tack! Lat spread! Håll baksida! Är det bra, Ronny? Vänd ben också! Tack! Triceps, valgfri side. Bra, Christer! Håll magen! Tack! Mage, lår. Eller mage, ben, som är våra svenska vänner sier. Ja, bra, Christer! Nydelig! Håll den, Christer! Tack! Då kan dere bara bli stående, så ska vi se om det bara är rockering i plasser. Kör vi! Dubbel biceps! Håll beina, Christer! Tack! Lat spread! Tack! Bryst arm, valgfri side. Det är bra, Ronny! Tack! Så vänder vi ryggen mot domarna och gör en dubbel biceps. Håll magen! Tack!
Christer! Tack ska dra, gutter. Då kan det gå som gutter. Då kan det träcka bak sen.